Ja, som vi har hört i nyheterna under morgonen så kommer Skottland bli det första landet i världen med att införa gratis mensskydd till alla kvinnor. Det undrar vi såklart hur långt bort det är för svensk det då i sådana fall nu när skottarna har gjort detta. Och med oss nu har vi Hans Linde från RFSU. Och säger god morgon, välkommen till dig. Vad tänker ni kring det här? Nej, men jag tycker, och vi i RFSU tycker ju, det här är ett utmärkt förslag från Skottland. Och vi hoppas ju verkligen att det här ska inspirera fler länder. Både att föra upp mensen på den politiska dagordningen. Att se till att vi bryter tabun och möter den okunskap som fortfarande finns om mens. Och framförallt att vi säkerställer tillgång till mensskydd för alla som behöver det i våra samhällen. Men som du säger, det är inte någonting som man diskuterar jätteflitigt. Vad tror du om Sveriges möjligheter att gå samma väg som Skottland? Alltså, vi ser i Sverige liksom exempel på att man lyfter frågor om mens. Vi har några kommuner idag där man diskuterar tillgång till kostnadsfria mensskydd i skolan till exempel. Och vi ser både skolor och arbetsplatser där man går före. Men jag ska vara helt ärlig att jag saknar den här diskussionen, framförallt på den nationella nivån. Och vi efterlyser verkligen ett större polisengagemang i frågor kopplat till mensen från svenska politiker. Vad är den största vinsten med det här då? Ja, men man ska ju komma ihåg att ungefär hälften av jordens befolkning har ju mens eller kommer ha mens under sin livstid. Och i genomsnitt 3500 dagar under ett liv. Och mensskydd är ju för de allra flesta ett förutsättning för att man ska kunna gå till skolan, för att man ska kunna gå till jobbet, för att man ska kunna delta i samhällslivet i stort. Så jag tror att vi alla, oavsett om vi har mens eller inte, har ett starkt intresse av att vi slår hål på de här myterna som finns om mens och säkerställer att alla som behöver mensskydd också har tillgång till det och kan delta i samhället fullt ut. Mm. Tack så mycket Hans Linde för din kommentar här. Vi konstaterar alltså att Skottland har tagit på sig ledartröjan i den här frågan. Får se ifall Sverige blir tvåa.